Oskar J. Andersson kör Rocky Reach på V64 idag i andra avdelningen. Du körde honom två gånger samma dag. Vad säger du om insatserna i Rättvik? Ja, precis. Han hade inte startat på ett tag då innan dess. Och Samuel låg lite halvlågt, men visste ändå att hästen var i rätt så fin ordning. Så att insatserna var bra. Jag varit störd i finalen och hade nog vunnit finalen om jag inte hade blivit påkörd direkt efter start där. Och då hade jag fått en position bättre och nog vunnit, tror jag. Så att han gick bra. Han gick godkänt, eller klart bra båda gångerna. Så det är en häst som du tror håller fin form nu då till dagens start? Ja, tanken är att han ska vara ännu lite bättre form nu då. Så att jag pratade med Samuel här i veckan och han var nöjd. Så att vi tror att han ska göra en bra insats. Sen är det ju ett par bra på främre volten framförallt som blir tuffa motståndare såklart. Så du ser han som en av flera i loppet då som kan vinna, men inte att han har någon bra chans så att säga? Nej, ingen spik kanske, men han en av tre skulle jag säga. Det var som sagt ett par stycken på främre, tycker jag. Galopprisk på kanske båda av dem i och för sig då, men skulle man ta med tre stycken då tycker jag att han är åtminstone tredje streck, om inte tidigare.